Uppgift 10 visar att ekvationen x upp till 2 minus 3x plus 4,5 är lika med 0 har en lösning x upp 1 är lika med 3,5 minus 3,5. Det finns två sätt ni kan göra. Metod 1 är se till att vänster led är lika med höger led. Och så sätter ni in x-värde. Så har vi 3,5 minus 3,5 i kvadrat. Minus 3 multiplicerar med 3,5 minus 3,5 plus 4,5 lika med 0. Ni kan fråga så. Det betyder att ni frågar. Kvadreringsregel. Så har vi 9 fjärdedelar minus 2 multiplicerar med 3,5 multiplicerar med 3,5 adderar med 9 fjärdedelar i upphöjt till 2. Sen vi har multiplicera in negativ 9,5 adderar med 9,5 adderar med 4,5 är lika med 0. Eller fråga fortfarande. För enkla saker och ting. Så vi har 9 fjärdedelar. Den här blir 1, så har vi minus 9,5 och i upphöjt till 2 är lika med negativ 1, så det betyder den här delen blir negativ 9 fjärdedelar. Sen vi har 9,5 plus 9,5 plus 4,5 är också 9,5. R är lika med 0. Tittar vi. 9 fjärdedelar. Den här är 0. Och med i. De är 0 också. Och de är också 0. Så 0 är lika med 0. Ja, är svaret. Vad händer då om ni säger att ni får inte göra det? Så ni löser ni själva. Det kan ni lösa. Så p med pk-formeln. Vi har negativ 3. Och q. Eller q är lika med 4,5. Eller 9,5. Kan jag skriva så. Det är kanske lättare att ta hand om. Så har vi x. Kanske jag kan använda en annan penna faktiskt. Så att ni behöver inte bli förvirrad. X är lika med p som är negativ 3 dividerat med 2 plus minus roten ur. Vi har negativ 3, 2 minus 9 halv. Minus q då betyder det. Och sen den negativ negativ så vi har 3 halvor plus minus roten ur. 9 fjärdedelar minus 9 halvor. 3 halv plus minus roten ur. Vad blir det? Om jag multiplicerar det med 2, multiplicerar det med 2 så får jag 18 där 9 minus 18 är det negativ 9 fjärdedelar. Och negativ är 3 halva plus minus. Negativ är i upphöjt till 2. Det ser 9 fjärdedelar. Så har vi 3 halv plus minus. 9 är 3. 4 är 2. Roten ur alltså. Och sen i upphöjt till 2 är i. Så som ni ser nu. En av dem i alla fall är, om jag säger x av 1, en av dem är 3,5 minus 3,5 i, eller 3 i dividerat med 2. Det är ingen betydelse.